Första firren. En liten sprattel. Det är bra för minsta fisk idag. Ja, det är det. Ja. Men min var mindre kan jag säga. Den där är nog ett kilo i alla fall. Nej, jo, wow, kanske. Ja. Nej, inte riktigt. Han vill... Och papegojen. Oj, vad ljus den. Fan, han är ett kilo. Ljus och fina. Ja. Tång. Det är ingen mönster. Tång vill vi ha. Tång eller tång. Hoppa fisk där ute. Vi måste ha en mätning, Robert, eftersom det här är tävling idag. Jag tror att min är borta, förstår du. Jag har ingen aning. Nej, här är. Om jag tittar. Där har vi 57. Nej, han är nästan 60. Nej, 57. 57. Ja, vi släpper tillbaka. Dagens första. Femte nappet. Så det är då. Det är tävling idag. Jag och Robert är ute. Vi ska bara fiska idag. Vi ska bara fiska idag. Det är ingen tävling så. Men en intern tävling mellan mig och Robert ska vi köra idag. Och vi har kommit överens om man kan få 3 poäng idag. Vi ska köra största gäddan, minsta gäddan och antal. Så vi får se hur det går. Vi har haft, som sagt, det har varit jättedimmigt och nästan mörkt, så vi har inte filmat någonting på morgonen. Men nu börjar det lätta lite. Och jag fick första lilla fisken, 57 cm, så vi får väl se om vi kan lyckas dra upp idag. Vi har haft 2,90 fiskar på och sen 2 napp som vi inte riktigt vet vad det kan ha varit. Men det är höstfiske, vi är inne snart, vad är det, mitten på november. Vi får se. Det gäller väl att leva långsamt. Det har vi i vattnet. 8 grader. Fortfarande. Oh. Så att vi kommer köra på hela dagen. Får vi se vad som händer. Det börjar blåsa lite grann. Ja, det ska inte blåsa någonting överhuvudtaget då. Dimman har ju lättat lite, den ska lätta mera vid 10:30. Klockan är 20:08. Robert, då har jag 3 poäng nu då. Jag har störst, jag har minst och jag har flest. Vad hade jag fått med 45? Det var svårslaget på minst. Ja, det där är inte så lätt heller att slå, alltså 40 eller 57. Jag tror att vi kommer få större än så idag dock, men jag vet inte fan om vi får mindre. Och stingen höll, det är min egen gjorda. Stingen höll, det är min egen gjorda. En fisk i alla fall. Klagar du på min fisk? Dra en fisk själv för fan. Det står där borta. En liten gädda och nyper i. Den där är fan mindre än min. Nej, som sagt, de är inte jättepigga på att hugga i det här. Men det är inte de där små vi vill ha. Så att... Han drog! Swim.
med hårdbete också. Jag tappade den. Jag hade en på musen. Var det två eller? Ja, det var inte sett. Min första. Rakt över huvudsmallen. Min första fisk jag haft på musen. Har du lite förtroende? Ja, men jag har ju en spottad bulla där bak. Det här går trögt ett tag, men nu hade vi tugg igen. Vi bonnatrollade mitt på sjön en sväng och hade faktiskt tugg på stora pelagiken. Nu, som sagt, står och kastar över gräs igen. Men då fick jag ett hugg, första jag har på musen. Ja, våran tävling, Robert, det är ju... Fortfarande, det står 3-0 till mig eftersom jag bara fått en fisk. Störst, minst och flest. Ja. En och samma fisk. Man ska inte få den första, då brukar det gå bra sen. Men vi har missat typ 10 och fått en. Så det är inte så att de slukar betena direkt. Men vem vet, vi får kanske få vänta typ 2 timmar till. Ja, jo. Innan vi får det där. Jo. Jag tänker inte ge upp. Där kom den liten. Det är mindre än din. 50, jag sa vi 7. Nej, det var inte. Då är vi lika nu om den är längre än. Ja. Det spelar ingen roll. Vi är lika. Ja, där ligger den på backen. Jaha. Vi ser om det är större eller mindre. Den här 60. Det spelar ingen roll egentligen. Nej, det blir lik. Jag ser inte att den är lika lång. Nej, den var lite längre. Ja, 60. Ja. Så då är du störst och vi har lika på... Nu blir det slemmigt. Nu blir det slemmigt i botten. Nu så. Bye bye. Han blir inte avslut med sitt slemskikt heller, för det är så geggigt ändå. Bra Robert! Första fisken för dig. Tog 3 timmar. Ja. Då har vi 2 fiskar. Nej. På 3 timmar. Jag ska ha en fisk på musen. Det ska vara så jävla svårt. Nu. Vad var det där? Jag tror det där var ett sånt litet pethugg. Ja. Du? Stötter du mot linan på en brax? Bojeda. Nu har du i alla fall störst idag. Ja, bra. Ja. Tar du fram hålen? Nej, han släppte. Det är inte sant. Jo. Kanelbulle. Ja, det var en 3. Nej, det är så ibland. Det var en 3. Ja, det var. Jag såg ju skärten på honom, den var inte fin. Det var en 85-90 fisk nästan. 3,5-4 kanske det är med. Ett jävla runt. Ja. Nej, det gjorde du absolut inget. Du fick ju till och med ner den efter. Ja. Han har lossnat där när den var uppe i ytan, då hade jag kunnat sagt att du ska inte ha upp den i ytan. Nej. Men du fick ju ner den sen, ja. Så det var inget konstigt. Jag vill ändå rycka uppåt. Ja, ja. Nej, det var inget konstigt. Ibland sitter de bara dåligt. Man kan ju tro att vi fortfarande fiskar tidigt som fan på morgonen, men det gör vi inte. Nu är klockan snart, hade jag gått över till eftermiddag. Och vi har fortfarande bara fått 2 fiskar.
Men vi har sett några stora, vi har haft några stora på. Men de är lossning när jag drar igång kameran så att... Ja. Vi kör en sista gång här. Där vi har sett ett par stora och haft någon stor på. För det verkar inte lätta det här jävla dimman. Och sen är det ju liksom helt vindstilla också. Och en klar vattensjö är inte det så jävla lätt. Men vi har väl haft en 10-12 kontakter eller någonting. Minst. Det är Robert som har missat flest idag. Och störst. Men jag har nog sett den största fisken. Ja, det vet vi ju inte. Ja. Han tänkte käka upp åran förut. Kom efter mitt drag och sen skulle jag bara vända båten med åran. Men då kom han. Då hade jag redan dragit upp mitt drag för länge sedan. Jag vet inte vad han tänkte på. Nej, jag ska inte sitta och köra med en offset-riggad McRubber Junior nu. Ifall att jag lyckas få ett sista hugg, då ska den fan sitta där. Senaste två timmar, så har vi haft några små pet bara. De bara stöter till. Små gäddor som går. Vi drar till med en gammal trotjänare. Spotted Bull Pigshad Junior. Den här sjön har ju... Ja, det är ett drag jag har fått mest gädda på i den här sjön, så är det väl det. Jag har inte kört det alls idag. Jag körde det sista. Jag körde lite grann, sen kvart sen ungefär. Då fick jag ett litet pet på den. Nu ska jag ta en gädda här ute. Här ute är det inget gräs. Så då kan man vänta ner det till botten och börja fiska därifrån. Spänningen har varit olidlig hela tiden. Idag. Med tanke på att vi inte får någon fisk. Det har känts som att det kan hända när som helst. Och sen när det väl kommer ett litet hugg. Då hinner vi liksom inte ens med och hinner inte sätta igång kameran. Vi hinner inte... Göra mothuggen, det liksom bara smäller. Alltså, är det klart. Yttre förutsättningarna har ju inte varit direkt optimala, kan man ju säga. Då hade vi ju nästan tyckt att vi hade varit duktiga. Och huggen vi har haft idag har varit på allt möjligt. Ett hugg på hårdbete. Tiotal på gummi, tiotal på hybrid. Vi har en fisk var, en halv poäng. Robert har störst, en poäng. Jag har minst, en poäng. Alltså, en och en halv poäng var. Men så här är det ibland när vi fiskar. Det är inte alltid det går bra. Och idag var en sån dag. Men man vart inte det berömda namnet. Nej, man vart inte fiske. Ja, precis. Nästa gång ni ser oss, det kanske är på isfiske. Mycket möjligt. Nej, men vi får väl tacka för oss för den här gången. Och sen får vi ses senare i vinter när vi ska dra grisgädda på ismete. Vi ska försöka testa ett par nya sjöar i vinter. Se om det funkar. Och se hur det går. Om det blir någon is. Tjing lång.